Så från början, Aisha radiallahu anha, hon nämner att uppenbarelse, den kommer inte direkt till Nabi sallallahu alaihi wasallam. Det var inte ängel som kom från den ena dagen till den andra dagen. Allah subhanahu wa ta'ala ya'tani bi anbiya'i. Allah subhanahu wa ta'ala, han tar hand om sina profeter. Så uppenbarelse, det kommer inte allt på en gång. Det börjar med sanna drömmar. Det börjar med sanna drömmar. Och så vi får förstå från hadithen att alla drömmar av Nabi sallallahu alaihi wasallam och alla drömmar av profeter som har varit innan honom, de är sanna drömmar till skillnad från våra drömmar. För att våra drömmar, det finns sanna drömmar och det finns falska drömmar. Men till skillnad från oss, profeter, alla deras drömmar, de är sanna drömmar. Sen när Jibril alaihi salam kom till Nabi sallallahu alaihi wasallam i hay'ati rajul, Nabi sallallahu alaihi wasallam, han fick se Jibril den första gången när han kom till honom som en man. Så vi får lära oss att änglarna, de ändrar skepp. Änglarna, de kan ändra skepp. De kan komma till som en man. Som Jibril alaihi salam, han kom till Nabi sallallahu alaihi wasallam som en man. كذلك Allah subhanahu wa ta'ala, olika sätt hur han uppenbarar sitt budskap till profeten. Det finns olika sätt hur Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarar sitt budskap till profeten. Antingen en ängel kommer och talar direkt, som Jibril alaihi salam kom den här gången och läste Koran, eller antingen att det kom in i hjärtat av Nabi sallallahu alaihi wasallam, eller antingen i en dröm och så vidare. Så det finns olika sätt hur Allah subhanahu wa ta'ala uppenbarar sitt budskap till hans profeter. Sen från hadithen man ser hur Khadija radiallahu anha gav stöd till Nabi sallallahu alaihi wasallam. Den Khadija radiallahu anha, som var den första frun till Nabi sallallahu alaihi wasallam, hon var äldre av honom, han fick flera barn med henne. Hur en stark kvinna bör vara, eller hur en muslimsk kvinna bör vara, som ger stöd till sin man, som ger stöd, som inte skaffar problem istället. Så när Khadija radiallahu anha fick veta den här berättelsen som Nabi sallallahu alaihi wasallam har varit med om, hon var där, hon var en stark kvinna. Hon hör, hon resonerar, hon ger stöd, hon ger fina ord, hon undersöker det hela från Nabi sallallahu alaihi wasallam till Waraqa ibn Nawfal och så vidare. Så om det är någon som har en så stark kvinna, ta hand om den här kvinnan. För att det är den kvinnan som vi behöver i svåra situationer. Sen från hadithen, när Nabi sallallahu alaihi wasallam gick till Waraqa ibn Nawfal, Waraqa ibn Nawfal får veta den här berättelsen som Nabi sallallahu alaihi wasallam har varit med om. Han säger, det är samma sak, det du har fått, det är samma sak som Musa alaihi salam har fått. Och det är samma budskap. Det är dina inda Allahi al-Islam. Religion av Allah subhanahu wa ta'ala, det är al-Islam. Wa al-anbiya da'watuhum wahida. Alla profeter har samma budskap. De kallar folket till la ilaha illallah. Idan anbiya, de har samma religion och deras kallelse, det är samma kallelse till la ilaha illallah. Sen från svaret av Waraqa ibn Nawfal, när han säger ja laytani fiha jad'an, han önskar Waraqa ibn Nawfal att han var en ung, det vill säga en ung, en stark, att da'wa till Allah subhanahu wa ta'ala och kallelse till Allah subhanahu wa ta'ala, det kräver styrka, att man är stark i sin da'wa, att man har mod, att man har tålamod och så vidare. Det är därför han säger ja laytani fiha jad'an, att jag är en stark. من الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى تحتاج إلى القوة. Sen han säger, jag önskar om jag varit vid liv den dagen ditt folk kommer att driva ut det. Ditt folk kommer att driva ut det. I den Nabi sallallahu alaihi wasallam, han blir så förvånad. Kommer de att driva ut mig? Jag är deras son. Ana ibn Mekka. Ana ibn Quraysh. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam, han säger, jag är sonen av Quraysh. Jag är sonen av Mekka. Varför kommer de att driva ut mig? I den Waraqa ibn Nawfal förklarar till Nabi sallallahu alaihi wasallam, han säger att det är sunnat Allah subhanahu wa ta'ala. Det är sunnat av Allah. Om det är någon som kommer med det här budskapet, om du kommer med det här budskapet som alla andra profeter har varit inom, med samma budskap och med samma budskap som du, alla skaffar sig fiender. Alla skaffar sig fiender. Så det blir att du får fiender. Och den här, du håller på hela tiden ila qiyam as-sa'a. Du håller på. Så när du hittar att du har levt ett liv långt bort från islam,
Men du har Allah subhanahu wa ta'ala من عليك بالهداية. Så du får en hidayah. فيأتي الابتلاء efter att du håller dig till den raka vägen. Det kommer prövningen. قد يأتي الابتلاء من أقرب الناس إليك. Den här prövningarna det kommer till och med från folk som är så nära dig. Kanske när du inte gjorde salat, när du inte läste Koran, när du inte gjorde dhikr Allah azza wa jal, när du var borta från din, borta från islam, ingen brydde sig. Ingen säger något till dig. Men subhanallah, så fort du har fått en hidayah, du börjar komma till moskén, du börjar hålla dig till din, det kommer prövningen. Det kommer folk som säger vad är det du sysslar med? Du har varit så fin, nu har du skaffat skägg, du ser inte bra ut längre och så vidare. Idan det är ibtila, det är prövningen från Allah subhanahu wa ta'ala. Man tar inte det personligt, för att det är sunnat Allah subhanahu wa ta'ala. För att om du ska, så fort prövningarna kommer, du ska släppa din din, det funkar inte. Ett din efter istiqama, efter att du håller dig till din, det kommer prövningen. Det är därför Waraqa ibn Nawfal förklarar till Nabi sallallahu alaihi wasallam, och det blir som han har tänkt sig. Waraqa ibn Nawfal, han känner inte till okända, men det blir som han har tänkt sig. Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja min Mekka mutara. Nabi sallallahu alaihi wasallam han gick ut som Waraqa ibn Nawfal från Mekka, och Mekkaborna jagade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sen efter det Waraqa ibn Nawfal han dog. ورقة بن نوفل هندوب. فلذلك العلماء يقولون أول من آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم وهو نبي من الرجال ورقة بن نوفل، وأول من آمن به وهو رسول من الرجال أبو بكر الصديق رضي الله عنه. فنحن نتردى على ورقة بن نوفل. ذكر العلماء بن السير لأن في فرق بين النبي وبين الرسول، بين النبوة وبين الرسالة. إذا ذكر بن السير den första mannen som trodde på Nabi sallallahu alaihi wasallam när han var en profet, det är Waraqa ibn Nawfal. Men den första som trodde på honom när han var en sändebud, en rasul, en sändebud, det är Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. För att det finns skillnad mellan en profet och mellan en rasul. فنرجو الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا وإياكم ما يحبه ويرضاه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Som sagt, den var en hadithen som berättade hur Rasul sallallahu alaihi wasallam, hur det hela började. Jag försökte bara göra en sån här, pressa ihop den, göra en sammanfattning. Men jag uppmanar mig själv och er att läsa Sira från Nabi sallallahu alaihi wasallam, hans biografi, så att man vet hur Rasul sallallahu alaihi wasallam, hur han kämpade hela sitt liv för att det här budskapet ska komma till mig och komma till dig och komma och sprida sig över hela världen. I den juhd Nabi sallallahu alaihi wasallam och tadhiyat Nabi sallallahu alaihi wasallam och da'wat ila Allah azza wa jalla. Rasul sallallahu alaihi wasallam, han offrade allt, han offrade allt och ägnade hela sitt liv hur människorna ska gå ur mörkret till ljuset av Allah subhanahu wa ta'ala. فعلينا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم واتباع هديه عليه الصلاة والسلام. Så en uppmaning till mig och till er att vi ska följa hans sunna och följa hans sätt, följa hans väg. لأن اتباعه ومتابعة سنة النبي صلى الله عليه وسلم شرط من شروط قبول العبادة. لأن للعبادة شرطين، الشرط الأول وهو الإخلاص، والشرط الثاني وهو متابعة النبي صلى الله عليه وسلم. För att du ska, din ibada ska bli accepterad, allt som du gör, du vill att Allah subhanahu wa ta'ala ska ta emot det, då ska du ha al-ikhlas till Allah azza wa jal, uppriktighet till Allah subhanahu wa ta'ala. Sen efter uppriktighet, du ska följa sunna för Nabi sallallahu alaihi wasallam, hans väg. Och för att följa hans sunna, man måste lära sig hans sunna. Och bland kunskap som finns, det är hans biografi, hur han levde alaihi salatu wassalam efter att han fick uppenbarelse hela livet för att sprida den här din och sprida den här ljuset av Allah subhanahu wa ta'ala till hela mänskligheten. Så vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att han accepterar från oss, vi ber Allah subhanahu wa ta'ala vägleder oss till den raka vägen, och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala underlätta vårt liv, underlätta allt som vi har med att göra, underlätta livet av våra familjer och våra barn, och beskydda oss och ge oss av hans bästa.
مسكونة أوسفرم الأندو. فنرجو الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا وإياكم ما يحبه ويرضاه. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في العراق وفي سوريا وفي فلسطين وفي بورما وفي اليمن وليبيا وفي كل بلاد الإسلام. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر إخواننا المرابطين في سبيلك في بيت المقدس. اللهم انصر إخواننا المرابطين في سبيلك في بيت المقدس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.